Hej! Jag ska bara ha en sak, för jag är på Skype nu och jag vill bara säkra det här. Ja, jag tror inte att jag gör det bra. Jag har tråkigt, så jag ska bara visa vad man kan göra med ett hårspänne. Oj. Bara ett vanligt sånt här hårspänne. Det behöver inte vara märkvärdigt, men just nu har jag ett tjockt där. Jag kommer ta det här lite då och då. Jag galen min där, eller hur? Men jag vill bara... Ja. Men ja, det är det första med luggen. Att man kan ta den och höj bak den sådär. Nu har inte jag borstat håret, så det här blir jättefult på mig nu, men ni har säkert borstat håret. Så. Och så kan man ju ta mindre med hår. Typ så, för att nu följer ner det till. Det är ganska dåligt, men jag ska ju bara visa. Om ni väntar ett ögonblick så ska ni få höra Matilda. Hallå, vad heter jag? Har videon igång nu, men Matilda, de vill att du ska säga hej. Ja, där hörde ni att hon också var där. Men ja, nu ska jag fortsätta. Nu ska jag inte hålla på med det nu, så nu håller jag på med er. Men då kan man ta... Jag har min lugg på den här sidan, det som jag. Eller lugg och lugg, men ja, nej, lugg här. Och så då kan man ta lite så här. Och så vill man bort lite här. Och då kan man gärna ha något typ örhänge till någonting. Och så, jag har ingen spegel nu, så jag vet inte. Ja, och då ser det så här. Om man har borstat hår och sådär, då ser det bättre ut. Ja. Så där. Så. Så. Ja. Oj, jag är på den sidan. Men det var också ett. Och idag det var ganska roligt. Jag hade väldigt tråkigt. Och då bestämde jag mig för att rita. Men då ville jag inte rita, så då började jag skriva. Och då, jag har ett fönster där. Där, ni ser. Där, det är mörkt ute nu. Så klockan är 19:32. Det är vinter. Och så sen har jag... Jag brukar dra in för solen brukar lysa så här, men det sitter inte. Det är störande. Det är lite röjande. Och ni såg min tröja där ute. Men ja. Och då skulle jag så här... Vi har så här grannar, som typ alla. Men ja, då skulle jag sätta upp den där på det fönstret. Och då skulle jag sätta upp den, om fönstret är här bakom nu. Här är ett fönster, jag är ett fönster. Då skulle jag sätta så och tejpa här. Så att jag inte såg vad som stod. För då skulle man se där ute att det stod. Titta inte in. Och så ett utropstecken. Så jag hade väldigt tråkigt, men ja. Och så sen... Ja, men nu ska jag fortsätta. Jag ville bara säga det för att jag har så dålig humor. Den är jätterutten. Och sen så kan man... nu ska jag visa. Nu kommer jag sätta mig så här.
Jag är inte säker på om det kommer bli lyckat nu, för nu har jag en istället något. Men då tar man en sån här. Man kan ju ha en större sån här vid de här också. Eller en annan klämma eller något. Men ja. Tar man den här. Så. Så kommer man också ha. Och då ser det ut så här där fram. Så ser det ut. Jag tycker att det kändes bra i alla fall. Men jag vet inte om det blev så bra. Men och så sen kan man ju typ, man kan ju sätta upp så här bara vanligt. Och även om man har luggen där så kan man sätta där. Eller bara så här. Ja. Men man kan också göra så här med luggen. Ta en röd så där. Med en sån där. Den där blev inte så noga. Men, och så sen så kan man sätta en hårsnodd eller en klämma där. Men då kommer jag på att man kan ju liksom fortsätta med den. Och få upp allt hår liksom. Så därför ska jag visa dig göra det. Så, fast då är lösningen hur man ska sätta upp det här då. Det kan man ju typ göra. Så. Men då i alla fall, då ser det ut så här. Och så sen kan man sätta upp den med en klämma eller någonting. Och då ser det ut så här, då börjar det där. Oj. Och så fortsätter den här. Och så. Nu släppte jag ut den. Så jag inte ha så. Inte just nu. Men det var alltså den här. Och så, vänta, jag har en till. Och så sen kan man inte ta den så här. Bara så att det är på håren då. Och så sen typ. Vänta. Lite på sådär. Men, ja. Men nu ska jag skejpa lite. Och nu vill Matilda säga hej då. Säga att hon ska göra det. Vänta då. Ska bara... Jaha. Men ja. Okej. Ja, men nu ska jag gå i alla fall. Hon var inte där. Hon skulle väl gå och hjälpa sin mamma eller någonting. Men jag har tänkt vara med Matilda imorgon. Kanske. Om jag hinner. Men om inte jag hinner så kan jag göra den själv. För jag har ju lovat att någon gång ska jag göra en rutinvideo. Och sådär. Men jag måste gå nu och planera rutinvideon. Och skriva lite. På Facebook. Så ja. Men ja. Vi ses sen. Jag kommer filma en till video. Innan jag går och lägger mig. Det lovar jag. Hoppas jag. Eller hoppas. Jag lovar inte. Men jag tror det. Ja, men då gör vi så. Så jag måste gå nu.